Palme heter jag och jag är tränare på tennisklubben Salk i Stockholm. Det här är vår första resa som vi gör till Biograd i Kroatien. Det har varit fantastiskt fint från första dagen. Vi har haft bra väder, jättetrevligt hotell precis vid havet, balkong och havsutsikt. Maten är jättegod, tennisbanorna, gångavstånd, de har varit jättefina. Så att vi är jättenöjda med den här resan och kommer definitivt komma tillbaka nästa år. Och jag skulle tro att vi gör någonting många, många år i rad.